Han gör, här är David Jones till exempel. Det här är från en film från Piraterna från Karibien. Och det är jättemycket små detaljer. Och här är piratskeppet. Och Megatron. Jag kan inte uttala de här namnen här. Han börjar med att sätta små lösnaglar på naglarna. Och sen fortsatte han göra vanliga människor av papper. Och då gjorde han till exempel så här som spelar tennis. Och då rörde de på sig så här. Så om man tittar på de här så ser man ju hur de har, rör på benen. Sen är han väldigt noga med att han sätter sig så här, tittar så här. För det ska, är säkert tredimensionellt att man ska kolla efter. Att det ska vara på ett visst sätt alltså. Och han går i ettan. Men det är ju så här. Han ska ju ha guldpapper och glitterpapper. Det går ju jättemycket papper. Och tejp. Det går alltså en tejprull om dagen. Så de andra barnen säger bara, nej nu tejp är slut, nu har Åsa tagit tejpen. Så att en tejprull om dagen går säkert. Och ibland får det slut då. Så får vi vänta på nytt och då är jag inte glad eller. Och det som är så bra är ju att de andra barnen är ju så inspirerade. Blir inspirerade av Åsan. Så här har de gjort en massa gubbar. Så snart kommer ju de också igen. Men det är ju det här. Och det här är verkligen skapande måste jag säga. Och vi skulle ju vilja att han kunde fortsätta med sin kreativa talang faktiskt. Och då behöver vi mer. Ja, det går ju åt tejp alltså, det gör det ju. Så att ibland så får vi vänta på när vi har köpt in då, innan de hinner komma tillbaka tejpen. Så att han kan fortsätta.